Välkomna tillbaka till kanalen. Klockan är 9. Jag har precis klippt färdigt min vlogg här och ska börja lägga till ljud. Och jag känner att jag behöver ladda ner lite ny musik för att jag använder typ alltid samma musik. Även fast vissa bitar är trevliga att ha i vloggar, så känner jag ändå att jag behöver ha någonting nytt. Idag så ska vi fixa här inne. Så Sebbe har en sak jag måste göra vid 11. Men efter det så hade vi tänkt att vi ska köra till Ikea. Köpa grejerna vi behöver. Vi behöver även in på Elgiganten. Vi ska köpa en sak där också. Nu ska jag slänga soporna och gå ut och gå lite runda. Vi ska köra till Ikea. Vi ska äta. Ljuset är jätteblått, jag vet inte varför. Men vi ska äta i bistron i alla fall, för den ska vara öppen. Det har jag inget svar på. Nej, inte jag heller. Så, vi köpte en sån här på Jula, så att vi kan sätta upp hyllorna rakt. Så köpte vi 2 hyllplan. 3 såna här till balkongen. Och sen tavelramar. Så vi köpte såna här tavelramar. De kostade 12 kronor styck. Det är plast, men alltså man lär ju inte se det på långt håll. Så nu ska jag rama in dessa bilderna här. Som ni ser, så är de liksom där i mellanrum här. Så där tänker jag att jag ska sätta svart papper. Chasing fame and being pretty all the time doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. If I want, let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. Så, här var slutresultatet. Och sen så har jag köpt någonting som egentligen skulle vara en överraskning. Men jag var tvungen att berätta det. Ja. Sådana här lampor som byter färg som jag ska klistra.
längs skrivbordet. Men de har inte kommit in. Men så här blev det. Alltså jag har hittat i vårt golv att det är sönder. Och alltså jag är nästan 100% säker på att det inte är vi. För att detta är inget ställe vi går på precis. Jag har inte dratt någonting där. Ja, alltså det är omöjligt att det är vi, typ. Nu har jag lagt en iPad här över så att man inte ska höra den. Men om ni ser här. Det har typ delat sig. Och hela här också. Så det är ju jättetrevligt. Det är liksom, här i träfiberna så har det delat sig helt. Men jag har skickat ett mejl i alla fall. Felanmälningsmail med en bild. Så får vi se om de bryr sig om det. Jag kom på en grej också. Jag köpte sån här fönsterlådor. Och de ska man ju hänga över balkongräcket. Och vi ska ju näta in det. Så det vet jag inte hur det ska gå till. Ja, det var inte så smart. Jag värmde lite äpplepaj. För det är den enda maten vi har typ. För kylskåpet är tomt. Lite vaniljsås. Det luktar så mycket koskit här. Vi bor precis vid en åker. Och nu har de gödslat. Idag så fick Sebbe besked om en tjänst som han har sökt här i Helsingborg. Att det inte blir någonting med den. Vilket kommer betyda att han kommer flytta härifrån. Jag vet inte riktigt när. Men typ i slutet på maj. Eller någonting. Då ska han ha sitt vanliga sommarjobb i Älmhult. Så jag kommer bli ensam kvar här. Så det känns ju tråkigt. Vi hade hoppat på att det inte skulle bli så. Men så kommer det bli. Som det ser ut nu. Eftersom jag inte har ett jobb. Så kommer jag få vara ensam med den här lägenheten. Hela sommaren. Så jag kommer bli galen. De kommande månaderna. Sen får vi se hur det blir till hösten. Alltså det är så fint väder. Och det är ljust så jävla länge. Det är helt sjukt. Jag tänkte på det här om dagen. Alltså bara för någon månad sedan så var det för fan mörkt 3 på dagen. Alltså nu går solen ner typ vid 8:30. Det har varit riktigt fint väder idag också. Det har varit, alltså det har inte varit varmt. Det är ju fortfarande liksom bara vår. Men det var 15 grader och solen sken och härligt väder. Man fryser liksom inte jättemycket. Så det är skönt. Dock så mötte vi massa människor som typ hade linne och shorts och sånt här. Och man bara, alltså det är 15 grader. Det är inte varmt. Jag har typ så här jättesvårt att ställa om kroppen. För alltså när jag jobbade, då var jag ju tvungen att gå och lägga mig. Alltså min tidiga vecka, då var jag tvungen att gå och lägga mig typ 7 på kvällen. Eftersom att jag behövde gå upp typ 3:30 på morgonen. Nej, jag skojar. Jag behövde gå upp typ 3 på morgonen. Så min kropp var jättesvårt att ställa om sig på att inte vara jättetrött när klockan är typ 7. Alltså jag skulle kunna gå och lägga mig nu och klockan är 6:20. Jag är så seg på morgonen också. Alltså jag vaknar ju typ så här vid 7. Och brukar ha alarm vid 7. Men jag brukar inte gå upp förrän typ 9. Och så typ så här mår jag dåligt över att jag inte går upp direkt på morgonen. Men sen när jag tänker efter så är det liksom bara så här, varför ska jag gå upp tidigt på morgonen? Alltså när klockan är typ 12 så har jag redan gjort allting som jag behöver göra under en dag. Så det är inte så att jag liksom kastar på mina dagar. Jag har liksom ingenting att fylla mina dagar med precis. Så det är jättekonstigt. Alltså jag hade typ behövt färga min utväxt. Alltså den syns ju inte mycket. Men den är ju där. Alltså jag tänkte vänta tills den typ är så här. Så att ja. Alltså min hårbotten reagerar lite med färg och så här. Det börjar klia ganska mycket efter att jag färgar. Så jag vill inte göra det för ofta. Så jag tänker få vänta lite med utväxten. Alltså vi har
verkligen ingen mat kvar. Eller jo, vi har pasta. Ja, det är typ det. Så det är typ vad vi får äta den här veckan. Hallå. Man får inte lov att ha dörrar stängda i det här huset. Nej, men alltså vi har verkligen... alltså vi månadshandlar ju typ den 23 eller 24. Och vi tänker att vi ska månadshandla på fredag, vilket är den 24. Så att vi har ju verkligen haft mat så att det har hållit hela månaden. Det är bara nu de sista dagarna som det är lite så här. Vi har typ ingenting kvar. Hej, kom du till mig nu? Jag drömmer om att vi ska åka och handla. Och jag drömmer om maten vi har planerat inför nästa månad. Så himla mycket goda saker. Och jag vill ha mat. Så ni hör själv, jag sitter här och drömmer om att vi ska månadshandla och laga mat. Det är ju något fel på mig. Alltså jag vet inte hur det kommer bli i sommar. Alltså. Typ den enda anledningen till att jag lagar mat nu. Det är typ för att jag ska föda Sebbe. För jag tänker, men han behöver mat. Jag kommer ju... ja. Alltså om jag är ensam så äter jag typ inte. För att jag tänker inte på det. Så jag vet inte hur fan det här ska gå i sommar alltså. Men alltså då kommer inte ni igen! Det är alltså du fixar att man är i fucking stunden. Det blir ett socialt experiment. Sebastian, sluta vara så arg. Förlåt, det är inte meningen att försörja din bloggande. Jag kommer. Förlåt, det är inte meningen att bli svag. Jag har slängt på en liten ansiktsmask. Jag, häromdagen så pillade jag, eller så klämde jag jättemycket pormaskar. Vilket är jättedumt att göra. Så nu har jag fått jättemycket fina. Så jag tog på mig en lite så här djuprengörande ansiktsmask. Jag har laddat upp en vlogg på YouTube i alla fall. Behöver fixa lite med den också. Men ja, det är inte brådska. Det är måndag, den ska upp på onsdag så... Hej och välkomna till ännu en dag. Alltså klockan är snart 5. Jag har inte vloggat idag. Men alltså ja, det var en dålig början på den här dagen om man säger så. Och sen så var det vaktmästaren var här och kollade på vårt golv. Och sen så bestämde vi oss för att vi skulle månadshandla idag istället. Så då spelade jag in den videon. Färdig serie. Och sen har jag bara redigerat. Jag har redigerat det jag filmade igår till denna vloggen. Och har insett att alltså videon är ändå ganska lång. Alltså med bara materialet från igår. Så jag tänker att jag filmar lite idag. För jag hade tänkt fixa lite. Göra lite inlagd rödlök. Eller picklad rödlök heter det väl. Och typ så här pressad gurka. Jag kan visa hur jag gör det. Och ja, ni får hänga med lite idag i alla fall. För jag är på bättre humör nu än vad jag var innan idag. Hon här har precis vaknat. Och Selma låg och sov där. Jag såg inte henne så jag råkade trampa på hennes svans. Så hon är inte jätteglad på mig just nu. Så det är det här receptet jag kommer följa. Bara att jag inte kommer ha i persilja. För alltså jag hatar verkligen persilja. Jag tycker det är så äckligt. Men annars så kommer jag följa det här receptet. Den pressade gurkan är klar. Det blir faktiskt bara det idag. Ska jag sätta in dem här i kylskåpet bara. Nej, men det blir bara pressade gurkan. För alltså det är så här att jag har ingenting att lägga den picklade löken i. Innan hade jag typ så lite glasburkar och sånt här. Men jag tror vi slängde dem när vi flyttade.
ja men typ så här gamla boken som jag hade sparat, så tänkte jag väl att ja, men det vill jag inte ha med i flytten. Så nu har jag ingenting att lägga mina grejer i. För att vi har jättemycket rödlök. Hela denna är full med rödlök. Alltså ni kan säga här också. Så fullproppat detta skåpet är med pasta och annat skit. Sebbe håller på och streamar. Han spelar, så jag har suttit och fixat så här bilder till hans Twitch. Så jag har gjort såna här grejer som han ska ha. Jag har busat en massa med katterna. Precis. Lekt med laserstrålen. Jag ska faktiskt alldeles strax gå och lägga mig, så det här får faktiskt vara allting för denna vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Glöm inte att lämna en kommentar. Det hjälper mig jättemycket. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!